Hallå, ja. Skulle jag kunna få prata med din pappa? Han har inte kommit hem från jobbet än. Jaha, då kanske jag kan få prata med din mamma? Nej, hon är ute och handlar. Jag är ensam hemma med min syster. Då kanske jag kan få prata med din syster då? Ja, vänta då så ska jag hämta henne. Ja. Ja, hallå? Nej, det går inte. Jag får inte ut henne ur lekhagen.